är någonting som inspelningen har startat. Och då hälsar jag er välkomna, ni som är med på den här bostadsfrukosten. Vi är ju ett drygt 30-tal som har anmält sig. Och det ser ut som att det är ganska många som är av oss som är med också. Jag är den som har startat inspelningen och jag heter Ola Johansson. Jag har haft de här bostadsfrukostarna under ganska många år nu. Och de sista åren har det då varit genom sådana här Teams-möten eller Zoom som vi använde tidigare som verktyget. Jag är ju riksdagsledamot för Centerpartiet fram till det senaste valet. Och under nästan alla år, alla de 12 åren som jag har varit i riksdagen, så har jag sysslat med bostadspolitik. Och har under åren byggt upp ett ganska så rejält nätverk. Först var det ett sätt att göra sig känd på hemmaplan. Och sen sedermera då så har vi utvidgat nätverket så att fler besökare och framförallt föredragshållare kan komma ifrån andra delar av landet, och det är ju jättebra. Nu är ju min politiska karriär avslutad då, så att jag har återgått i tjänst faktiskt hos det företag som jag för 16 år sedan när jag blev kollega med Eva Borg som kommunalråd i Kungsbacka tog tjänstledigt ifrån, och nu heter det bolaget Combitech och har drygt 2000 anställda som jobbar med artificiell intelligens, cybersäkerhet, digitalisering, mobilitet, hjälper fordonsindustrin, försvarsindustrin, offentlig sektor, regioner, myndigheter med IT-frågor och digitalisering på olika sätt. Och jag har då gått in i en roll inom säljorganisationen som är ansvarig för att utveckla konceptet smarta städer eller smarta cities. Och för ganska precis ett år sedan så hade vi ett frukostmöte med en kille som heter Senadin Alisic, en del av er kanske var med på det, där han talade om detta. Det var faktiskt min första kontakt innan återkomsten till företaget att ha honom med. Hej Gunilla! Och ha honom med som en deltagare och föredragshållare. Så att vill ni veta lite mer hur vi tänker kring det, så skulle ni kunna be mig att skicka länken till er så kan ni få titta på det frukostmötet. Numera när jag har lämnat alla politiska uppdrag för att gå in i den rollen, så är det lite magstarkt om jag hade fortsatt att köra den här i Centerpartiet. Där har jag ingen plattform. Utan nu har vi bestämt oss för att vi ska köra det här inom ramen för någonting som heter Rådet för industriellt byggande. Och där kamperar jag ihop med Niklas Svensson som vi ser längst upp till vänster i bild som vinkar här. Niklas, du ska ju presentera dig själv. Vi har ju faktiskt aldrig träffats i verkligheten, du och jag, så vitt vi vet. Utan vi har ju varit såna här kamerakompisar här nu i 3-4 år nästan. Eller vad det nu är. Och det är ju jättespännande att man ändå kan bli så goda vänner trots att man aldrig har tagit varandra i hand. Så att vi tänkte väl så här, att efter den här lilla inledningen som jag har hållit nu under några minuter. Jag hälsar er alla välkommen. Jag heter Ola Johansson och jobbar som sagt på Combitech och med Rådet för industriellt byggande. Och jag har varit bostadspolitisk talesperson och har fortfarande ett enormt nätverk inom bygg-, bostads-, fastighetssektorn som jag tänker utnyttja på bästa sätt både i tjänsten och inom ramen för det här rådet. Och många av er är mina personliga vänner också. Det här är någonting som jag uppskattar väldigt mycket. Nu tänkte vi att vi skulle ägna de första 10 minuterna när Niklas och jag åt att beskriva vad Rådet för industriellt byggande är. Innan jag släpper in dagens gäst och föredragshållare Daniel Ibier. Daniel Ibier förtjänar ju också en presentation, och den ska han ju i huvudsak göra själv. Men du har presenterat dig som en oberoende konsult inom industriellt byggande. Och i den rollen så blir man då en klok människa som håller föredrag och skriver saker och filosoferar kring företeelsen. Och jag har förstått att digitalisering är ju då industriella beställare och digitala tvillingar. Det faller ju väl inom ramen för det jag kommer att pyssla med på dagarna framöver också. Så jag är jättespänd på att höra vad du har att säga lite senare. Men nu lämnar jag över ordet till Niklas Svensson. Varsågod Niklas. Hoppas du klarar att dela en skärm här. Det brukar man få göra hur som helst i den här programvaran. Ser ni nu? Första Japp. Frågan. Japp. Nu lägger du den i presentationsläge så blir det roligare att titta på. Nu ska vi se. Det var precis vad jag försökte göra. Så ja. Ja, då gick det andra gången i alla fall. God morgon på er allihop. Jag vet inte om ni ser mig nu, men jag är faktiskt förkyld för första gången på 5 år tror jag. Jag har sluppit
genom hela pandemin, men nu slog det till här, så att jag ska försöka ta mig igenom detta. Ska också tacka Ola för introduktionen här. Och det är också så då att huvudrollen här idag har Daniel Ibjer, som ni har hört om, och jag kommer endast att översiktligt berätta om hur vi jobbar med det relativt nyinstiftade rådet för industriellt byggande. Och då ska jag hoppa in på rätt bild. Bara en översikt om motiven för industriellt byggande. Jag går inte igenom alla de här innehållen som det naturligtvis också innebär. Det blir lite enklare att komma ihåg om man talar om de fyra K:na. Kostnaderna, klimatet, kvaliteten och kunderna eller boendekonsumenterna beroende på hur man vill formulera sig. Men det blev inget K om jag skrev boendekonsumenter. Så det blev på det sättet. Det här är fyra ganska starka motiv och som så att säga bildar en övergripande body till varför vi behöver ha mer industriellt byggande eller industriella processer inom byggandet, kanske ett ännu bättre ledord. Och motiven återigen, ett nyckelbegrepp är ju processkontroll. Och det har ju i sig då, från det att man startar ett byggprojekt tills byggnaden står färdig, så behövs ju en bättre kontroll än vad vi har idag avseende hur det här går till. Och det i sin tur hänger ju ihop med att byggbranschen under lång tid har haft brist i vad det gäller produktivitetsutveckling, innovation. Men det är också så, genom att byggandet har i huvudsak varit projektstyrt, så har det ju inte heller skett någon kunskapsutbyggnad eller att man återför erfarenheter från tidigare projekt. Digitalisering hänger också väldigt intimt ihop med att bli bättre på processen inom byggandet. Det är också så att processkontroll kommer att medföra en förbättring av situationen som vi har kring arbetslivskriminalitet. Och jag kan bara nämna lite snabbt, varför leder det här till en möjlig internationalisering? Ja, om vi tar de som bygger i fabrik, så är det ju naturligtvis inget konstigt att man också kan leverera till hela Sverige. Vi har ett företag uppe i Piteå, Lindbäcks Bygg, som ju har sin huvudmarknad i Mälardalen. Vi kan ta ett internationellt bolag som heter Kodumaja, som har sin tillverkning i Tartu, Estland. Exporterar ungefär drygt 90% av sin produktion till övriga nordiska länder, länder inom Norden och Tyskland och så vidare. Vad har vi då diskuterat i det här rådet? Jag ska alldeles strax komma till en bild där vi förklarar vad rådet egentligen gör, eller vad det består av. På något sätt kommer vi att behöva en form av politisk samling, eller en samlingspunkt egentligen, mellan organisationer som är inblandade, företag och politik. Vi har kallat det för nationell strategi. Inom ramen för den krävs ju då att man bygger upp kompetens och olika yrkeskategorier, vad en sån här industriell process egentligen medför i skillnad jämfört med tidigare avseende upphandlingar exempelvis. När det gäller FoU, forskning och utvecklingsinsatser, så finns de här spridda idag på ett flertal institutioner runt om i Sverige. Där behöver man samla för att få tryck i den här frågan, så att de samverkar med varandra på ett lite tydligare sätt än idag. Och inom ramen för en sån här strategi, så måste ju naturligtvis då också ingå att eliminera olika typer av hinder för industriella byggprocesser. Det här rådet då, som jag har haft nöjet att ha med Ola som ordförande och ledare i, för industriellt byggande, initierade vi i april 2021, och bakgrunden är min roll inom en byrå som heter Agaton Communications, som jobbar i huvudsak med riksdag och regering. Idag är det detta och ytterligare något litet projekt jag jobbar med inom ramen för Agaton. Men den första personen jag tänkte på som ordförande var faktiskt Ola. Han har både nätverk, kompetens och en pondus. Och så blev det, och det har funkat väldigt väl.
vill jag absolut säga. Det här är en ny arena för kreativa diskussioner. Den är inte så protokollbunden, utan här ligger liksom en möjlighet i att på ett ganska okonstlat sätt diskutera hur man får till bättre processer inom byggandet. Så det här ligger i skärningspunkten mellan regering, riksdag eller politik, forskning, organisationer och företag. Sen har vi ju haft en materialkamp, skulle man kunna uttrycka det som har varit egentligen ganska tagit mycket tid och energi i onödan. Så därför har vi redan från början sagt att rådet ska vara materialneutralt. Byggmaterial behöver samverka för att man ska nå optimala lösningar. Det är också så att vi inte tar ställning så att säga mellan om man bygger på en fabrik eller om man bygger på en vanlig byggplats. Här är det fokus på processer och de hinder som står i vägen. Vad har vi då haft uppe för frågor i rådet för industriellt byggande? Som på något sätt kan man ju ändå säga att det har sitt säte i riksdagen. Jo, vi har pratat om kommunala särkrav och det var faktiskt så att genom att vi har haft med statssekreterare under resans gång, först Elin Olsson hos Märta Stenevi som var bostadsminister när vi startade rådet och senare då Mattias Landgren hos Johan Danielsson när Socialdemokraterna bildade egen regering. Så att där fick vi faktiskt förhandsinformation om det förslag som regeringen presenterade och som innebar certifierade byggprojekteringsföretag. Det är ju ett försök man gör för att få en struktur på det här med vad kommunerna har för krav ute i landet. Det är också så att vi naturligtvis väldigt mycket tittar på vad kan industriella byggprocesser åstadkomma när vi strävar mot ett hållbart byggande. Det här kommer Daniel senare att gå in på, så jag tänker att jag fördjupar mig inte här. Redan tidigare har jag nämnt det här med FoU-program, att samla den kraften under paraply som man har kontroll på vad som gör så att de samverkar. Arbetslivskriminalitet, det är ju ett ovedertaget faktum att får vi styrsel över processen inom byggande så tror jag också att vi kan reducera arbetslivskriminaliteten. Vi har givetvis haft uppe det här med modernare byggregler som idag hos Boverket skulle man kunna säga har en namnändring i möjligheternas byggregler där man ser över BBR och EKS, det vill säga konstruktioner. Vi har haft den så kallade konkurrensutredningen uppe och det här är bara ett axplock. Sen skrev jag med en punkt och fick godkännande av Ola på det att vi faktiskt skulle kunna hjälpa Ukraina med en återuppbyggnad och de här diskussionerna pågår ju. Ett sätt att göra det snabbt är naturligtvis att använda industriellt byggande. Så det här blev en lite bakvänd presentation insåg jag på morgonen när jag gick igenom den. Men för det här är vad rådet är till sist då. Och man kan väl säga att det är varit fokuserat på den situation vi hade fram till valet. Det kan komma förändringar men vi har alltså haft kontinuerlig medverkan av 5 av riksdagspartiernas bostadspolitiska talespersoner och Ola var ju sådan fram till valet. Det är Centern, Liberalerna, Kristdemokraterna, Moderaterna och Socialdemokraterna. Vi har haft, som jag nämnde, statssekreterare och bostadsministrar och är på väg att skaffa in det också den här gången. Nu när vi har fått Andreas Karlsson, kristdemokrat, som bostadsminister. Vi har haft kontinuerlig medverkan från Sveriges kommuner och regioner, Tekniska universitet och den fackliga sidan, så det här är ett partsammansatt organ och utöver det då representanter för 4-5 företag som är verksamma inom industriellt byggande som är i den så kallade verkligheten. Och det finns en liten öppning för fler. Vi ska inte vara allt för många för då tappar man möjligheten till diskussioner, men som sagt, den sista statement då att vi är övertygade om att denna arena för diskussioner och förslag kring rationellt och hållbart byggande fyller en viktig funktion. Det var vad jag tänkte säga. Då så. Är det någon som har några direkta frågor till Niklas så går det bra att ställa dem under någon minut.
Jag öppnar deltagarförteckningen här nu för att vi ska få snabbt få en överblick över hur många det är som är med här. Och för att jag ska se det lite senare här. Och det är ju ett väldigt bra deltagarantal i förhållande med till hur många som har anmält sig. Så att vi ska känna oss nöjda och belåtna allihopa. Vi är 26 stycken med på mötet. Nej men då så. Då stänger jag igen den rutan och så hoppas jag att ni har sett vilka som är med. Hej Per från Aranäs. En Kungsbackabo till som är hos oss. Då lämnar jag över ordet helt enkelt till Daniel Libier. Oberoende konsult inom industriellt byggande. Det ska bli intressant att under den kommande 45 minuterna till vi slutar det här mötet lyssna och diskutera med dig. Vi sa så här att du kör din presentation ganska oavbrutet. Är det någon som har en väldigt angelägen fråga? Man behöver inte be om lov och få gå på toaletten och såna här grejer på såna här möten utan man är med så mycket man vill. Men vi ställer frågorna mot sluttampen. Så varsågod Daniel, ordet är ditt. Tack så mycket Ola. Och bara kul att få vara med i rådet här och prata lite grann om industriellt byggande. Och jag har ju fått förmånen då att prata lite grann om industriell beställare, vad vi menar med det. Och lite så här digitalisering och digital tvilling också, kopplat till det industriella byggandet. Och jag tänkte kort inleda med vem jag är. Väldigt kort. Liksom, så att jag har liksom en bakgrund liksom inom byggbranschen. Då, så jag är född upp vuxen PM liksom, i den... På både gott och ont kan man säga. Och sen även på Beskab här uppe i Stockholm. Och sen har jag varit på att utveckla på beställarsidan väldigt mycket olika typer av samhällsfaciliteter, äldreboenden och den typen av det. Och sen har jag även varit på Moel med byggmodul. Så att liksom under hela tiden min beställarresa och Moel med byggmodul så har jag hållit på med industriellt byggande. Och varför? Ja, jo, men det är för att det är mycket jag kommer prata om i presentationen här också. För att det är liksom, den är potential att förändra liksom. En hel byggbransch och inte bara nationellt utan även globalt. Och sen de senaste 3 åren har jag jobbat som eget företag med konsult och försöka binda ihop alla de aktörerna som behövs för att få igång ett industriellt byggande. Inte bara i Sverige liksom, som vi är duktiga på utan faktiskt utöka det här i grannländerna och sen även i Europa och resten av världen helt enkelt. Men jag tänkte börja köra igång med min presentation här så kör vi. Jag kommer att hålla ett rätt högt tempo här nu för att vi ska hinna med. Det är rätt komplexa frågor som vi drar igenom här. Jag tänkte att det är bra Ola som du sa att vi kör frågeställningen i slutet istället. Så vi kan fördjupa oss i några frågor här. Men jag tänkte att vi inleder med... Att liksom, vad menar vi egentligen när vi är med industriellt byggande? Och det här har ju många kloka och mycket smartare människor än mig sysslat med under flera decennier nu liksom, och forskat väldigt mycket i det. Så vi har ju Lars Sten på Luleås tekniska universitet som har lagt grunden för så otroligt mycket. Och vi har ju Jerker som bor klok nu till exempel och är i Harvard eller Stanford nu. Gästspelare i alla fall. Ja. Men det finns väldigt många kloka människor som har lagt ut de här liksom akademiska delarna på det här. Jag kan säga att jag har varit mer fokuserad på att ja, men hur omvandlar vi den här kunskapen, den vetenskapliga kunskapen in rent praktiskt, implementerar det här i liksom byggbranschen och fastighetsbranschen. Så att vi inleder här, liksom, vad menar vi med beställt byggande? Och vi Boverket då har ju faktiskt tagit fram en, liksom, en definition på det här liksom. Och då bör man peka på att det är faktiskt en process och en metod som man faktiskt pratar om. Korta ner liksom att man integrerar olika processer och moment i byggandet helt enkelt. Det var ett industriellt byggande. Och sen så kopplar man då på att det är liksom 8 delområden. Man liksom planerar kontroll av processen, man har liksom en logistik, ska vara integrerad i byggprocessen, man ska ha ett större fokus på kunden och sen som vi varit inne på tidigare att man den här systematiska mätningen och erfarenhetsåterföringen, alltså den här lean-tänket som man har från industrin generellt och vad som vi är jätteduktiga på i Sverige. Ja, att man även tar in det i byggbranschen också, att man inte bara tittar på projekt, så unika projekt, utan tittar på de här systematiska delarna som man kan erfarenhetsåterföra dem. Och
liksom, då behöver den här bilden visa att ja, men det är mer en process liksom, med industriellt byggande, och den är materialneutral. Så det spelar ingen roll om det är trä, betong, stål, de här, utan det är ju själva processen och metoden som är central här. Och standardisering är ju en viktig komponent i att man upprepar vissa delar. Men det behöver ju inte betyda att det arkitektoniska behöver vara standardiserat. Så man behöver inte bygga likadant. Så man kanske liksom, som industriellt byggande fortfarande är lite så här, lider lite grann ifrån själva från miljonprogrammet och så vidare här i Sverige. Men där har man kommit så långt så att det finns en större flexibilitet i det industriella byggandet för, liksom, för det arkitektoniska delen. Och sen när prefabricering i fabrik är ju såklart en väldigt naturlig del i industriellt byggande. För det är då man växlar upp och får en så stor liksom, positiv effekt av alla sakerna i produktivitetsvärdet till exempel. Men det är fortfarande bara ett område i den själva totala industriella processen. Och då tänker man så här att varför ska vi då industriellt? Varför är det så? Liksom, varför sitter vi här och har ett industriellt liksom, råd liksom, de här sakerna? Och det är ju att om man har en, liksom, en kontrollerad industriell process och så gärna då man kopplar då till en fabriksmiljö då, så får man liksom, mindre materialspill, man får liksom, en torr produktionsmiljö, torra leveranser, man minskar onödiga transport till arbetsplatsen och man får liksom, en bättre kvalitet, jämnare kvalitet. När man kommer ut på byggarbetsplatsen så är det ju färre farliga moment där, utan man gör det i fabriksmiljö där man har ett större kontroll på det och där det är en lägre risk för att man ska få allvarliga skador. Man kortar ner byggtiden på det också, och framförallt så liksom, tar man ju bort liksom, ändring och tilläggsarbeten. Det blir färre av dem eftersom man planerar och har en bättre struktur i tidigt skede, och i fabriken så gör man inte ändringar på det sättet. Så får man ner ätarbeten också. Och det här resulterar i att man får i en sån här process, kontrollerad process, så får man väldigt fina livscykelsanalyser och bra klimatdeklarationer. Och det är inte bara liksom ett materialval här, utan man får det i alla de här sakerna för man gör allting mer effektivt. Så att man får en mindre slöseri helt enkelt. Man får ju också lägre totalkostnader på det. Och sen skulle jag också vilja peka på liksom att det är en enorm liksom, total liksom, utvecklingspotentialen i det här också. Jag menar, i fabrikerna och kopplingen till byggarbetsplatsen så finns det ju otroligt mycket att jobba med. Vi kommer till det snart också med digitalisering och sådär. Men redan idag så får man alla de här positiva fördelar, och så kan man blicka fram en 10-20 år om man implementerar det här på rätt sätt, så ser man att det är jättestor utvecklingspotential. Och det här är ju ingenting som jag sitter och hittar på, utan det här är ju, finns mycket forskning här, liksom, och studier och praktiska analyser som styrker alla de sakerna som jag faktiskt har talat om här. Och det här är bara ett litet axplock, nu har jag förenklat mycket saker. Vi kan fördjupa oss i varenda del här, så vi förstår den också. Man kan sammanfatta liksom så här, varför industriellt? Jo, därför att ett industriellt byggande har potential att liksom, att lösa liksom, problem som vi inte bara har i Sverige utan även på en global nivå. Det vill säga att det är en bostadsbrist, vi måste bygga åt fler helt enkelt och komma upp i kapacitet. Och vi sänker byggkostnaderna, något som inte byggbranschen har liksom, lyckats med de senaste 30 åren. Nämligen. Och vi attackerar klimatpåverkan som faktiskt byggbranschen har en enorm påverkan. Och att vi liksom för samman det här. Och ja, det är ju därför det är industriellt och varför industriellt byggande är så otroligt intressant. Och som bonus här också då, som Niklas var inne på, som man kanske inte har pratat så mycket om. Men jag tycker man bör lyfta den här lite grann. Och det är ju att liksom det här svartjobbet då, som jag rekommenderar verkligen Johan Fyrks Svartjobbsfabriken, den boken där man liksom går in i detalj och försöker liksom,
systematisera och se hur de jobbar den här organiserade brottsligheten, hur man nyttjar svenska byggarbetsplatser. Och desto större, desto mer liksom, svinn blir det. Och det industriellt byggande kan liksom motverka det här med kraft, eftersom man liksom förlägger mer i en kontrollerad miljö, en fabrik, och har en mycket mer noggrannare process i byggandet, så kan man även motverka det här jobbet. Och det här är rätt omfattande, så att liksom, läs gärna den här boken och kolla upp lite grann att det här är ett problem som vi har. För att byggbranschen används mycket av den organiserade brottsligheten. Jag bara tar det som ett exempel från Södertälje här. Liksom att, jag menar, vi har ju Scania i Södertälje och jag menar, även om man verkar inom ett, liksom ett område, ett samhälle där den organiserade brottsligheten är väldigt påtaglig, så har ju Scania, nu är inte de drabbas inte alls i samma omsättning, för de är ju i sin egen organisation, i sin fabrik där de har kontroll på processen och kan liksom hålla sånt där ute. Man lyckas inte till 100%, men man gör det väldigt bra sätt. Jag tänkte prata lite grann med industriellt byggarna liksom här, att vad har det för utmaningar och möjligheter? För att om inte jag har hört någonting om ett industriellt byggande, och sen så har man liksom förklarat det som jag med tidigare slides här och säger att det är så fantastiskt bra. Men då kan man undra så här, men varför har det inte liksom tagit över helt och hållet då? What's the catch liksom? Och det kopplas lite grann till att, ja, men fabrikerna som vi har pratat om här liksom, och dess process är ju redan bevisat att det är väldigt bra. Men ett byggprojekt består ju av så många fler delar än så. Liksom, man kan tänka på som en utmaning för industriellt bygga, så kan man titta på tidiga skeden. Man tittar på när man planerar byggrätterna, alltså genom detaljplaner och sådär, så oftast är det långa ledtider det här, och de detaljplanerna som sätts är oftast inte, man tänker inte på industriella byggnadsmetoder på det liksom. Jag tänker på höjder framförallt. Och man liksom fastnar i ett sätt hur man planerar de här, så att man inte, som industriella byggarna kan inte vara med och bygga på de här tomterna, för de är inte konkurrenskraftiga. Det är en del. Och det hänger ihop lite grann med de här liksom systemfelen eller strukturella problemen som byggbranschen har. Och det här ska man ju kunna prata jättemycket om, men det ska vi inte göra här, utan jag tycker Michelangelo beskriver rätt bra liksom, i den ineffektiva byggbranschen, där man pratar om de här självpåtagna branschstandard som byggbranschen har, och den institutionella miljön, och framförallt de här regionella och lokala oligopolen och monopolen som finns i byggbranschen, som hämmar innovation och förändring. Sen så kommer det någonting som jag inledde här och sa det, att jag är lite mer fokus på praktiskt. Vad kan vi göra idag? Vad behöver vi fokusera på för att komma vidare i det här, så att fler kan använda det industriella byggandet? Så det är ju att vi har ju faktiskt brist på industriella beställare. Och det här är någonting som jag tror Lars Sten vid Lund universitet som myntade begreppet, mig veterligen. Men det är liksom, en industriell beställare är ju egentligen bara en beställare med kunskap om det industriella byggandet. Jag tänkte gå vidare och prata om den industriella beställaren här. Liksom. Och en industriell beställare ser att en kommun eller investerare måste ha mycket liksom bättre förståelse för den som ska förvalta det man ska bygga. Då. Och det kan vara kommunen och investerare också, men det kan vara även någon annan om man säljer vidare. Och fastighetsägaren måste ha ett förståelse för liksom den industriella byggaren och dess byggsystem och vad som begränsar det. Delar som den har och vilken metod de använder. Så de här tre parterna måste man förstå att de måste liksom ha en mycket bättre samverkan än i traditionellt byggupplägg. Den industriella beställaren ser ju möjligheter med att liksom tidigt koppla ihop och se en byggrätt eller en detaljplan för ett industriellt byggsystem, så att man ser att okej, om jag tillåter 2 meter mer i nockhöjd, ja, men då kan vi få mer liksom, volymelement till exempel, för att de blir lite högre. Och ska vi bygga i trä så måste man kanske ha 1 meter till. Ja, men vi tillåter att det går 3 meter över. Man sätter inte en fixgräns som gör att det passar prefab i betong eller något annat byggsystem som man inte exkluderar på det sättet.
Vad vi kommer till här är ju att det här är ju en kunskapsfråga, en ren kunskapsfråga för att få till fler industriella beställare. Det här forumet är ju jättebra för det också. Men för att nå ut till flera, för att det är ju väldigt enkla saker för att få igång att fler beställare vill använda det industriella byggandet. Men en nyckelfråga i det här är att man ska utreda tidigt de olika möjligheterna för mark. Ju tidigare man gör det, desto mindre resurser slösas på det. Så ibland kan det vara så att en bygget, en tomt, ja, men det funkar inte för ett industriellt byggsystem. Liksom. Nej, men då får man flytta åt sidan helt enkelt. Och sen så finns det också att, som jag upplever det, många kommuner som kan ju ha i befintliga ramavtal som redan nyttjar ett industriellt byggmetod som man kan faktiskt hoppa på direkt. Och det, för mig är det förvånansvärt att man pratar många med kommuner som inte vet om att allmännyttan och SKR har sådana här ramavtal. Men det är ju, då blir man ju de facto väldigt snabbt, lär sig väldigt snabbt om man nyttjar de här och blir en industriell beställare. Och om man ritar själv då, liksom, som en beställare, så liksom, är man ju förfrågningsunderlaget bör vara mer inriktad på en funktion. Alltså funktionskrav och ha en ökad flexibilitet istället för att man specifikt säger exakt meter så, exakt så. Liksom. Utan man är mer i funktionen, detaljerad funktion, vad är det man vill ha egentligen? Jätteviktigt för en industriell byggare så att de kan lösa det inom sitt byggsystem då alla de funktionskraven som ni har eller som en beställare har. Och om man ritar mycket sådana underlag så ska man se till att, liksom, att måttkedjorna och liksom höjderna tillåter användandet av industriella byggmetoder. Och det var jag liksom inne på tidigare även detaljplanen, men även om man ritar mer, liksom skissar upp och sådär i en LU-förfarande eller vad det kan vara, så kan man med enkla knep med en arkitekt som förstår ett industriellt byggsystem så kan man få till rätt måttkedjor och rätt höjd så att de ska faktiskt vilja lämna pris och ett bra pris på ens projekt. Och det är ju inte exkluderande på något sätt, utan det kan ju alla platsbyggare kan vara med fortfarande. Men det är bara tanken här att man måste liksom få med de industriella byggarna att de också ska kunna konkurrera mot resten av byggbranschen också. För det är ju det man vill ha som en beställare. Och det är ju vad en industriell beställare lyckas med. Och sen har jag fått förmånen att prata liksom mer om digitalisering. Och digital tvilling här. Och det här är ju ett mycket komplext område. Så jag tänkte att jag ska försöka förtydliga det här med hur digitaliseringen inom byggbranschen att den pågår för fullt. Och liksom, kanske inte en alltför rapp takt i alla fall. Då, liksom, men jag liksom vill försöka förtydliga här att, liksom, att en industriellt byggande är den som drar mest nytta av en digitalisering i byggbranschen och kommer nyttja det så mycket bättre. Så att jag tänkte bara visa här lite bildvis. Nu har jag gått in mycket text och pratat mycket om de här sakerna väldigt snabbt. Så nu tänkte jag, nu kör vi lite mer bilder här också. Så att det vi ser här är en bild då, liksom att jag tänkte ska säga det, inleda med digital tvilling, bara för att vad är det för någonting? Och framförallt i byggbranschen, vad är det för någonting? Alltså en digital tvilling är en digital kopia av någonting som finns i verkligheten. Så att någonting man modellerar upp och som simuleras i en datamiljö helt enkelt. Och i byggbranschen då vill man ju då, och industrin överlag, så det man ritar digitalt, det vill ju slutändan vill man att det ska vara färdigt, alltså exakt så i verkligheten. Det ska inte vara någon förändring där, de ska vara ett till ett. Liksom. Så att det här är ju en liksom byggbranschen som det är idag. Nu är det kraftigt förenklat här. Men då ritar man ju i 3D-modeller och program alltså med BIM och så vidare. Och skissar upp det här så kopplar man på konsulter för VA, el, konstruktör och arkitekt gör alla de här sakerna för att koppla på allt digitalt så man kan rita upp den här och så man vet hur man skulle vilja ha den i verkligheten helt enkelt. Och man kan sätta kostnader och man kan räkna och så vidare. Och man har då en vision av att ja, men det är ett färdigt hus och där ska det bli.
Så där blir det nu i vår liksom, digitala värld. Och sen i nästa led, då har man gjort ett underlag då, som man då skickar iväg till någon. Och ofta är det ju så att då vill man ju konkurrensutsätta det här i ett traditionellt upplägg. Att ja, någon ska ju bygga det här och de ska göra det för så låg peng som möjligt också. Och den här som ska räkna på det här är oftast en byggare, en fin byggjämnare. Och han är ju väldigt rationell i sitt tänk att ja, men vi måste ju rationalisera bort vissa delar här för att det blir antingen för dyrt eller någonting och det måste passa den här byggarens liksom, intentioner. Och när man har gjort allt det där, de delarna, så helt plötsligt så kanske inte slutresultatet blir det man har tänkt i, som man faktiskt har lagt mycket tid på att liksom modellera sig där, utan där helt plötsligt kanske man tar beslut att jaha, det här var ju faktiskt väldigt dyrt så att vi tar bort det, vi tar en annan fasad, vi har en annan lösning här för det blir mer billigare eller vad det nu kan vara. Och det behöver inte betyda att projektet blir sämre, det kanske blir bättre till och med. Men det blir inte den här tänkta digitala tvillingen, den här 1-1, utan det sker en förändring. Plus att det är väldigt mycket människor inblandade i den här processen som tycker och tänker. Och det gör att det kommer bli förändringar. Om vi då tittar på en liksom, digital tvilling för ett industriellt byggande, hur vi kan se, och det här är på gång, men bara så man förstår skillnaden här. Att här blir det då samma upplägg att man planerar väldigt mycket framtungt och man modellerar hur man vill ha det, tar in konsulter för att fixa det. Men vad jag vill visa på den här bilden i mitten här liksom att det är två huvuden här. Den mänskliga faktorn här är lite mindre. För det är mer en digital, liksom en motor, ett program där man matar in alla de här olika delarna, komponenterna i ett hus. Och den pratar nämligen direkt med en fabrik och de har samma mjukvara eller samma data mellan de här. Och de skickar tillbaka så att det du matar in tidigt i tidplanering i datadrivna i mjukvaran så pratar den, skickar direkt till fabriken. Som även skickar tillbaka den här samtidigt. Så att det du sätter i tidsskede, det är någonting som är kopplat till en fabrik och dess byggsystem. Som gör att du kan inte designa någonting som inte fabriken rationellt kan bygga. Och det här är väldigt viktigt. Därför att allt du gör designfasen då och projekteringen. Det vet du att fabriken kan bygga för det är sammankopplat. Och det vad man får här då att. Det du projekterar i tidigt skede och programmerar, det går att bygga och att det blir exakt så. Det finns inte utrymme för någonting annat liksom att det inte kan göra det, för det är liksom förbestämt. Och då får du en äkta digital tvilling 1-1. Och det är liksom fortfarande, den här byggan är ju väldigt viktig för att den ska monteras och det ska byggas. Men han tar en lite mindre roll i det här flödet för att allt annat är redan förbestämt från första början. Det vi skissar på och gör digitalt, det är så slutresultatet blir. Man går inte att ändra det liksom, på byggarbetsplatsen sen. Och jag tänkte bara runda av här och visa lite praktiskt här hur man faktiskt, om den här digitaliseringen, hur det faktiskt finns aktörer som jobbar exakt så här nu. Så jag tänkte ta och planera den här. Jag vet inte om ni har hört talas om Lundqvist Trävaru. Lite förut uppe i Piteå. Men jag tänkte visa deras verktyg där man kopplar samman till det som jag har pratat där om. Och här har vi då en modell. På ett fritidshus. Så och det tänkte jag att jag vill ha 6 meter brett med i deras inbyggda mjukvara här. Vi vill ha lite längre så där. Så vill jag ha en annan panel. Jag vill ha en liggande panel på den.
Jag vill ha falröd. Ja. Och sen så vill jag ha en dörr på den här. Vi tar en förrådsdörr på den här. Sätter den så. Och så vill jag ha lite fönster också. Och ni ser hur sömlöst det här är när jag håller på och ändra på det här och sätter lite grann hur jag vill. Det är som ett dataspel lite grann hur man lägger ihop det. Då ska jag sätta på carports här också, men jag tar lite tillägg här. Jag vill ha ett tak på den här också, ett svart tak. Så kan man zooma in så jag kan se exakt hur det ser ut invändigt här. Och så vill jag ha liksom isoleringspaket välja till på den här också. Och så kan jag välja lite montage här. Så tänker jag, ja men det som händer här nu är att jag har ju plockat ihop ett litet fritidshus här. Det här är ju kraftigt förenklat här. Men vem som helst kan göra det här. Och allt jag gör här går att bygga. Jag kan inte göra fel. Man kan göra designmissar som vi ser i de här fönstren. Det här behöver man ju se över lite grann. Men det går att bygga. Lundqvist Trävaror är kopplat till deras fabrik. Och de vet exakt vilket pris det är på den. Och jag kan skriva vilket postnummer, vad jag vill ha montaget. Så kan de hjälpa till med montage. För de här gör mer som är IKEA-paket av de här husen då, som man plockar ihop. Så du kan få pris för det direkt också. Och jag kan till och med få att jag får bygglovsritning direkt också på det jag har satt ihop på en sekund. Och det här är någonting som Lundqvist Trävaror, de jobbar med bara fritidshus och garage. Just nu, men håller på att skala upp den här typen av programvara för att bygga villor och därefter bygga flerbostadshus och bygga samhällsfastigheter är ju längre fram. Komplexiteten blir väldigt mycket högre såklart. Men jag vill visa här vad en digital tvilling är. Vår digitalisering med ett industriellt byggsystem är ju att du kan plocka ihop och få det här designmässigt och skära emellan så många olika led i en traditionell projektering. Därför att allt det här är färdigprojekterat sedan tidigare. Man vet exakt hur man ska bygga det här. Man behöver inte ägna en tanke på det. Utan det är redan klart. Och du kan få bygglovsritningar och tjäna pengar på det. Och du slipper göra konstruktionsritningar som man också kan plocka fram det här. Och du får priset direkt. Du vet exakt vad det kommer kosta. Det kommer inte kosta 218 eller 260. Det är det som gäller. För den här är kopplad till fabriken och vad dess inköpssystem direkt då. Framförallt nästa del här också var illustrerat. I det här, eftersom det här är datadrivet och sömlöst, så kan du ta fram en klimatdeklaration för det du designar här. Och du kan få en livscykelanalys beroende på, matar in några andra datum här, så kan du få det på 2 sekunder. Och inte en konsultkostnad på 200 000. Alltså det är de här sakerna som man kan liksom, när det här blir mer vidutvecklat och man skalar upp den här delen och vad som är på gång och sker med industriellt byggande och digitalisering. Så jag tänkte, så det där är, det där jag tycker det är så otroligt spännande på många sätt och vis. Och jag hoppas att liksom jag når ut här liksom med slutklämmen här med digitalisering och liksom man kopplar det liksom till en fabrik. Alltså, och vilken enorm potential det här är. Och jag tänkte bara avsluta med min diskussion. Nu har vi, jag har en minut till godo här. Men det förstår ni själva här också att vi i Sverige, vi är en världsmakt. Alltså vi i dataspelsutvecklande. Och vad Lundqvist Trävaror här, de sista som jag visade, de har ju tagit in ett par utvecklare från den branschen för att liksom, vänta nu, tar vi in ett par utvecklare så kan vi ju nästan, då kan vi revolutionera väldigt mycket inom byggbranschen i visualisering och de här digitaliseringsverktygen. Nu är det här någonting som de har hållit på med länge, men man ser ju direkt vilken enorm potential vi har och vilken enorm potential vi har för att skapa en ny exportmarknad både på mjukvara inom det här området och även i vår liksom, industriella byggnadsprocess och metoder. Och
det sker en jättestor skifte nu liksom i landet bort i väst, liksom i USA. Där det industriella byggandet har fått ett genomslag och börjar få ett större och större genomslag här nu. Det är många olika delar i det, men man kan ju säga att USA har haft en systematisk liksom problem med kvalificerad byggarbetsplats eller byggarbetare liksom på de senaste 30 åren. Och när Trump då sen tog bort en väldigt viktig del för att den liksom amerikanska byggbranschen ska fungera, billig arbetskraft från mexikanska gränsen, när man börjar prata om att stänga ner den, där man inte får tillgång till den billiga arbetskraften, plus en pandemi på det också. Då börjar man få en byggbransch som har väldigt stora problem. Och då börjar man titta på att, ja men vänta nu, vi har inte kvalificerad arbetskraft, vi har inte den billiga arbetskraften. Alla byggprojekt blir jättedyra. Så då börjar helt plötsligt att liksom, Silicon Valley vakna till liksom, och vänta, nu kanske rätt läge att det industriella byggandet kan ju faktiskt gå in här och bidra till en lösning. Och man ser, det händer ju väldigt mycket där. Och man börjar även se det här brain drain lite grann, att man börjar ju plocka experterna från Sverige. För vi är ju faktiskt världsledarna i det här. Och vi ser att det börjar plockas fler och fler personer bort till USA liksom. Och man nyttjar väldigt mycket olika liksom expertis för att bygga nya fabriker borta i USA och även i Storbritannien. Så jag tänkte, jag slutar där och öppnar upp för frågor och hoppas att jag liksom lyckas belysa liksom de här, framförallt med industriell beställare, liksom, med väldigt, väldigt enkla metoder här och enkla delar med lite kunskap hur vi kan skapa mycket bättre förutsättningar för att de här positiva aspekterna för ett industriellt byggande faktiskt ska komma fram snabbare. Och sen att digitaliseringen som är på gång, när det läggs ut, när det liksom sätts ut på det sättet som man visat här, alltså att det är ju de industriella byggarna som kommer nyttja det bäst, om man säger så. Tack. Tack ska du ha, Daniel. Vad spännande, vad intressant. Frågan som man reser är ju ändå då om den här byggboden. Nu förstår jag att du gjorde ett så enkelt exempel som möjligt. Man skulle kunna tänka sig att man glömde att sätta in en dörr. Och då får vi utgå ifrån att systemet säger aj, du har inte skapat en möjlighet att ta sig in i den här byggnaden. Det måste vi fixa till. Det andra alternativet är ju egentligen det traditionella sättet, att du bläddrar i en katalog och så beställer du ett likadant hus som kanske redan har tillverkats i ett antal tusen exemplar och som är serietillverkat utan den här. Det är också en avvägning man får göra. Men jag ser att Gunilla Gran Hindfors har ställt en fråga som lyder så här: i utredningen Modernare byggregler fanns en hel del som skulle kunna underlätta för industriellt byggande. Hur nära är det till skarpa politiska beslut i dessa frågor? Och jag uppfattar ju att den frågan är ställd till mig. Jag kan inte svara. Däremot så är det ju någonting som vi skulle kunna återkomma till och Niklas och jag skulle kunna ta på oss att till nästa gång ta reda på ett svar. För hur ligger det till i den här utredningen? Vad har det blivit verklighet av? Och vad kan vi trycka på för att förverkliga det som är bra för en sådan utredning? Så vi tar till oss den, om inte det är någon som har en direkt svar på den frågan. Nils, jag trodde att digitalisering framförallt gör att man maximalt samordnar olika byggfaktorer så att den ena inte behöver vänta på den andra. Också en bra fråga. Ska vi nöja oss där, Daniel? Du får tillbaka ordet en stund. Ja, alltså digitalisering, precis. Det är ju en del av digitaliseringen. Det jag valde att visa här nu liksom var ju mer liksom att hur ett mer traditionellt platsbyggt byggande kontra med ett industriellt byggande. Liksom, hur man ser liksom, och vi kopplar det digitalt tvillingperspektiv här. Och sen finns det ju liksom, man ser liksom vilken nytta liksom industriella byggandet kommer ha av de här sakerna. Men sen så digitaliseringen pågår i alla fronter liksom, från att liksom dokumentation och kommunikation liksom med alla delar. Och det är ju saker som kommer nyttja både det platsbyggda, traditionella byggandet och även det industriella byggandet. Så det finns många gemensamma faktorer där också. Tack ska du ha. Elisabeth som har räckt upp handen. Jag tror att det är Elisabeth Norman. Det stämmer det? Varsågod. Det stämmer. Hej allihop. Jag står lite tokigt till, men jag vill gärna ställa en fråga. Vi har inte kommit in någonting på den
att vi har gått in i en lågkonjunktur nu. Och jag ser både i min roll som beställare och i min roll som i entreprenörsföretag, entreprenadföretag, att vi stänger ner industriella fabriker nu för prefabbyggande. Och jag tror att det blir... jag skulle gärna vilja ha en kommentar på hur det påverkar den här nödvändiga utvecklingen mot industriellt byggande. Får jag flika in på den? Och man ska säga att jag tog inte med det som en utmaning här, för att industriellt byggande har så extremt många utmaningar. Så är det ju. Och en av dem är ju det här att det industriella byggandet och all forskning och allting har ju varit väldigt, väldigt fokuserat på bostadsbyggandet. Och om vi tittar bara i historiken de senaste 20 åren i bostadsbyggandet, alltså hur många kriser har vi varit med om där det har helt plötsligt bara från en dag till andra bara slutat bygga. Det där är ju någonting som de industriella byggarna måste ha med sig lite grann inför framtiden. Att, har du investerat i en fabrik, alltså har en hög capex-kostnad, får du stopp i den fabriken, då ligger du riktigt illa till. Så vi ser de här stora, liksom Lindbäck och Moälven, de är väldigt, väldigt duktiga på att belägga sina fabriker och de är väldigt duktiga på att kapa kostnader, det vill säga de varslar. Det är de första som varslar när det liksom, konjunkturen vänder i det här. Men jag tycker det här är en jätteviktig fråga här, för att man kan inte bara bygga bostäder som industriell byggare, det här är mitt personliga tycke. Man måste kunna bygga samhälle, man måste kunna bygga äldreboende, man måste kunna bygga skolor, man måste kunna bygga andra saker som inte är bara bostäder. På så sätt så blir man en mer attraktiv part på att liksom faktiskt bygga samhällen, men också så blir man ju inte lika konjunkturkänslig. Utan vi har ju projekt som rullar vidare i alla fall, vi är inte beroende 100% av bara bygga bostäder. Men det där är någonting som påverkar industriella byggare väldigt, väldigt mycket. Och det är ju så, de här kraftiga inbromsningarna, det är klart att det hämmar den här omställningen till mot ett liksom mer industriellt byggande, helt klart. Så känner jag ju igen, Eva, att vi har resonerat i kommunen. Och lågt i byggbranschen, då bygger vi skolor och annat. Vi tänker i alla fall på det, eller tänkte. Nils, du är orolig för att det blir mer oligopol. Vad grundar du det på? Ja, det behöver du inte svara på. Daniel, finns det en risk att det är vissa företag som tar över nu då och blir helt dominerande för att de sitter inne med en teknik som inte andra kan ta del av? Ja, jag tycker det är en bra fråga. Och det är helt klart att det finns såklart en risk i det här också. Men man måste förstå, jag tror också att vad industriella byggarna, vad de står emot egentligen. Vad de går upp emot. mot en bransch som har under 100 års tid liksom formaliserats till att det är ett par stora aktörer som styr och ställer otroligt mycket. Och ju större projekt, desto mer liksom kontrollerar de helt enkelt. Men jag tycker också att man ser de här tendenserna, att från början det finns ju många industriella byggare och sen så blir det en sån här, vet du, en kris och sen så blir det, ja men då börjar de köpa upp varandra, någon som lägger ner och sen så helt plötsligt så har man bara ett aktörer. Och jag tycker att de industriella byggarna har inte alls samma omfattning som den traditionella byggbranschen i det här att man liksom man försöker få någon oligopol i det här. Men det finns drag av det helt klart, att de stora tänker att ja men nu ska jag inte säga någon namn här, men de stora tänker då att ja, men vi har ju tagit den här marknadsdelen, nu är den våran. Och sen så kommer det en massa uppstickare som gör massa saker kanske bättre än de själva. Och det är klart att man ser tendenser där att okej, okay, att man vill motverka det. Man vill att sitt eget byggsystem är det som ska vara det som är det industriella byggandet. Liksom. Så att det där måste man helt klart ha med sig. Det ska ju vara en öppen källkod eller det ska vara möjlighet för alla att kunna använda sig av liknande verktyg så att man kan utbyta information mellan de olika. Jag ser ju två nu då, Peter Fredholm först och Per Karlsson sen och Elisabeth Sand i gammal. Peter och sen Per. Tack, Peter Fredholm heter jag. Jo, det här med industriellt byggande, man kan ju se det som industriellt byggande i liksom in-house i fabrik som du tittar på, Daniel, och då har du liksom
allting inom din egen fabrik. Man kan också se industriellt byggande ur ett mer en industriell process. Där du flyttar ur produktionen ur en fabrik. Men där du har processer i flera fabriker. Och där i den industriella processen mer består av en tidig bra så att säga, projektering, design. Det bygger på en samverkan med alla aktörer, alla leverantörer i processen. Och en långsiktig samverkan. Inte i ett projekt utan i projekt för projekt för projekt. Va? Så du har en gemensam metod och systemutveckling och gemensam kompetensutveckling i processen. Och vi jobbar ju på, i mitt företag jobbar vi på det sättet med industriell produktion. Men vi fokuserar på den industriella processen. Och vi lägger inte, vi har som strategi att inte bygga det i fabrik. Alltså vi har medveten strategi att inte ha en industriell produktion i egen fabrik. Utan vi har istället en samverkan där vi har vertikalt integrerat oss med en mängd olika leverantörer genom avtal. Inte genom ägande och genom avtal. Och det har faktiskt medfört, vi bygger i runda tal någonstans mellan 800 lägenheter och 1200 lägenheter årligen. Primärt genom hyresrätten. Och med hög flexibilitet men med hög standardisering och hög industrialisering. Vi har faktiskt nu med koppling till den här frågan som Elisabeth tror du heter kring konjunktur och den omvärldssituation vi har nu, så har vi faktiskt fått en ökad efterfrågan. Så vi bygger mer nu än vad vi gjorde. Vi har högre orderingång idag än vad vi hade i februari månad. Och det är till följd att vi kan visa på att vi har en priseffektivitet som gör någonstans mellan 15-17% jämfört med traditionellt byggande, om jag får uttrycka det så. Och de 15-17% de har så att säga, de har ett högre värde idag i den omvärldssituation vi har än vad vi hade tidigare, om du förstår vad jag menar. Nu börjar tiden att rinna lite grann. Ska vi släppa in Per och det är jättebra poäng, verkligen. Per Karlsson från Aranäs och sen Niklas kanske får avsluta lite grann. Och Daniel ska förstås kunna svara på frågor också innan vi avslutar. Per. Ja, tackar. Det är ett mycket intressant ämne. Det som jag undrar, och det kanske du kan svara på Daniel eller någon annan i gänget här. Är det någon kommun som är bättre på att ta fram detaljplaner som har kommit långt i den processen? För det strandar jag ett antal gånger att ja, man har gamla detaljplaner, man sitter och tänker att vi har, finns många bra industriella byggare här och som vi då tar kontakt med. Och så, fan, det är lite för unika grejer på de här detaljplanerna som gör att det faller där. Det blir för dyrt helt enkelt. Men så tänkte jag att är det någon som har kommit längre så vi kunde se och lära? Tips på motion till fullmäktige, va? Ja, ja, men vi hade bra diskussioner så sent som igår i just detta ämnet. Så att det var väldigt intressant, va? För, ja. Jag tänkte att det kanske är någon som har kommit lite längre som vi kan få lov att titta. Jättebra. Niklas, varsågod. Får jag komma in en stund? Jag vet att Daniel gärna pratar om Södertälje. Nej, Botkyrka, förlåt. Botkyrka. Och jag är glad också att Peter kom in från JSB. Jag hoppades på det, för det var lite grann det jag inledde med att säga att rådet är också metodneutralt. Visst, vi pratar ibland fabrik, men vi pratar ju industriella processer i det här rådet. Och då ska jag, innan jag släpper in Daniel, säga att det är på rådsmötena. Nästa gång har vi ett i februari, så har vi betydligt mer tid för att prata om de här sakerna. Sen två saker till. Det är ju också så att väldigt mycket byggs faktiskt i Sverige med industriell process, bland annat det som JSB gör. Lindbäcks Moälven, JM, för att ta en annan, som inte har fabriken som fundament. Det andra är också när vi pratar Ukraina och återuppbyggnad där, så handlar ju det en sån tanke att göra det med industriell metod är att etablera den tekniken i Ukraina. Det är inte primärt svenska byggare, utan det handlar om att de ska komma ifrån den sovjetryska gamla strukturen och etablera en ny form av industriell teknik i Ukraina, så att vi är tydliga med det. Så. Nu är tiden nästan ute. Daniel, varsågod.
Ja, men ett viktigt poäng där tycker jag Niklas också med Ukraina är att nu är de ukrainare är ju, har ju redan förstått det här själva. Att, så de, det är på gång. Man började först med de temporära temporära liksom modulerna för de temporära boende av alla flyktingar och sådär. Så man är full fart med fabriker där också. Men jag tänker att där, vilken är det någonting Sverige ska bistå med, så tycker jag liksom våra kompetens inom industriellt byggande och utifrån Ukrainas liksom perspektiv och deras förutsättningar. Alltså, nu vet jag att vi har ett sånt arbete, men jag ser ju de som är, det är ju Skanska, det är Peab. Jag vet inte om de ens har med den i de här high level talks som i nu. Liksom. Det där tycker jag verkligen att man skulle kunna få in det där. Jag skulle också vilja kommentera, Peter, det är jätteintressant. Liksom, vi har ju JSB och vi har byggpartner till exempel. Jag tycker de här, som jag kallar för dem, de hybrida industriella byggarna. Där man, precis som säger, man tittar mer på bara på processen, metoden och kopplar in en fabrik. Men man äger inte den processen helt själv, utan man gör ett samarbete. Och det är ju som Peter säger, det är ju en industriell process. Och vi vet att det fungerar väldigt bra, för vi har en av våra största, den Nordens största bostadsutvecklare, JM. Alltså det kallar jag en industriell byggare också, en industriell bostadsutvecklare. Fast de inte äger en enda fabrik. Utan det är ju en process och metod som de har jobbat fram. Och det som jag presenterade tidigare också, att man har de här olika stegen. Förutom en prefabfabrik, man hoppar över den. Men man har alla andra delarna med. Och det visar ju bara hur himla effektivt det är. Alltså redan idag liksom att... Ja, jag vill bara in det. Så det är ett jättebra inspel där, Peter, för att det är där den här typen av hybrida industriella byggare som kan koppla in det på liksom den traditionella byggdelen och få in det på det sättet. Det är ju ett sätt att minska risk liksom, för, som vi pratade om med konjunktur och så vidare. Tack. Och vi ska väl avslöja att vi har ganska mycket diskussioner med IM just nu om ett inträde i rådet. Och det ser jag som väldigt positivt. Vi har ju haft Nancy med oss i hela vägen till och från, Nancy Mattsson på IM. Nu är vi ju framme här och klockan är ett par minuter över 9. Är det någon som känner ett väldigt starkt och stort behov av att säga någonting nu, så finns ju den möjligheten. Nils, du har fått ett meddelande om att du kan ringa mig på mobilen. Du ställde en fråga till mig. Någon mer som vill yttra sig innan jag stänger ner? Jag tänkte på om Daniel ville kommentera det där du sa. Botkyrka tänkte lite långsiktigt. Jag vet att du har haft det uppe. Någon tog en avsats i något projekt och så gick man vidare med annan typ av byggande. Ja, jag kan bara ta som Botkyrka som exempel här på Per. Som du var inne på, en detaljplan och sådär. Den är inte direkt kopplad, men man kan ju se så här som Botkyrka då, liksom, kommun i Stockholm här, så hade man ett problem för ett par år sedan att ja, men, vi behöver nya liksom, vårdplatser för ett, liksom, på sjukhussidan och sen på vårdcentral. Och så tänkte jag att vi bygger det temporärt med moduler. Liksom. Ja, men så gjorde man upp en sån upphandling och gick väldigt bra liksom, i kostnaden och sådär och utförande. Och sen så i nästa steg så tänkte man att ja, nu behöver vi bostäder snabbt här också. Vi har den här tomten, vi ska sätta upp det här. Skulle vi inte kunna göra liksom mer permanent med ett industriellt byggsystem där? Ja, men då börjar man titta på vad man hade tidigare där och hade en dialog med de aktörerna. Vad ska ni göra vad ska vi göra i den här LOU-upphandlingen för att det ska vara intressant att ni kan vara med och konkurrensutsätta de vanliga byggarna som brukar lämna på alla våra projekt här? Liksom. Ja, men då gjorde man upp det så här liksom med måttkedja och sådär. Så att de kunde vara med. Ja, det slutade med att det var en industriell byggare som vann den upphandlingen. Och så byggde man bostäder. Och sen så kom man då med väldigt sen planering oftast i den här typen av samhällsfaciliteter. Ett nytt äldreboende. Vi har jättestor brist på liksom äldreboendeplatser nu. Alltså, vi skulle bygga det här på ett år egentligen. Men det är ju ingen byggare som klarar av ett år liksom, på det här. Och så, men om vi gör en upphandling på och kör en måttkedja och lämnar uppe. Egentligen var ju höjden satt den här nivån i detaljplanen här. På att ja, men det är det här som är fixt. Men där kunde man snabbt ändra på. Liksom, att, ja, men vänta, vi måste få till de här 2 meter extra. För vi vill ha det i trä och vi vill ha det i volymelement. Så att de kan vara med och konkurrera. Liksom, så att de kan lämna pris på det. Ja, men vi lämnar den där bara. Alltså, vi öppnar upp för den. Gör en liten ändring. Och det som hände var då att... att de industriella byggarna ville också vara med och räkna på det där. Och det slutade med att de hade bäst klimatprestanda och bäst pris. Och framförallt klara tiden. Så att det här är ett projekt
praktiskt, det här är liksom som händer nu, att det här går in i en fabrik nu och man börjar bygga det inom kort och det flyttas in i nästa års, eller årsskiftet nästa. Så det är ett års byggtid på ett stort äldreboende. Och det är det som är potentialen i det här, liksom man industriell beställare som faktiskt vågar tar modet att faktiskt vända, vad behöver vi göra för att vi ska få in de industriella byggarna, de industriella aktörerna faktiskt våga lämna pris på våra upphandlingar, för att annars är det inte anpassat, har inte de flexibiliteten i den här liksom, med höjd och med måttkedja att de får liksom tänka med sitt byggsystem. Har de inte det så vill de inte lämna priset, och lämnar de pris så är de inte konkurrenskraftiga. Men med så här enkla knep så kan man få med dem. Det var väl bra slutord, enkla knep, industriellt byggande och digitala tvillingar. Tack ska du ha, Daniel Libier. Jag kommer att stoppa inspelningen här nu. Och ni som vill stanna kvar och eftersnacka kan göra det en liten stund. Men vi säger tack, Niklas och jag, för er som var med. Vi var 27 stycken. Och det är jättebra. Med tanke på att vi var bara några stycken till som hade anmält sig. Så att, välkomna tillbaka allihopa nästa år. God jul och ett gott nytt år. God jul, precis. Tack snälla. Tack. Daniel.